Hej! Hej! Nej, alltså jag är så glad nu. Jag tror inte ni förstår. En vecka till. Nej, men alltså jag är så glad att jag trodde vi skulle åka. Jag bara hade en så här dålig känsla. Jag bara, nu är det fredag den 13:e. Det är liksom, det är nu det händer. Jag kommer hata den här dagen för resten av mitt liv. Men så blev det inte. Nej. Jag är så jätteglad. Jag är jätteglad. Förlåt, jag ska inte förstöra det precis. Ja, det är sitter Lars Håre kvar? Ja, det är mitt med. Men du, hur får du att dansa den där dansen? Ja, men alltså, vet du vad? Det kändes jävligt bra. Men jag kände så här, jag vill inte åka ut på den här dansen. Alltså, jag tittade ju knappt in i kameran liksom. Man var ju bara helt sådär inne. Men det var kul, det var kul. Det var verkligen ur min comfort zone. Och jag är stolt över mig själv att jag lyckades göra det. Fick ändå ganska bra poäng. Problemet var att alla andra också fick bra poäng. Ja. Livsfarligt. Och då är det farligt att vara först också. Mm. Alla bara, det gick bra för henne. Så fattar de inte att man åker ner liksom. Uh-huh. Men jag är så glad för alla som röstar. Oh. Men du, en kille åkte också. Ja, helt rätt. Nej. Men alltså jag älskar Claes. Claes har verkligen varit så jäkla duktig. Men det känns, alltså jag tycker Martina har utvecklats så otroligt mycket. Och jag har också gjort det lite grann. Mycket. Ja, men och Therese gjorde liksom sin jäkla livsshow här. Bästa jag någonsin sett henne göra. Bättre än OS liksom. Men så ja, det var helt rätt att alla vi tre fick stanna. Girl men, power. Ja, verkligen. Det har vi sett på Instagram också. Ja. Men du, jag har hört talas om att det är någonting här inne någonstans som inte mår så bra. Ja, mitt revben. Jag bara, jag är inte gravid. Nej. Jo, men jag är lite trasigt revben. Ja, men det låter ju helt galet. Ja, det är lite galet. Jag vaknar liksom varje gång jag vänder mig i sängen på nätterna. Men Alex, vi körde ju ett lyft som var liksom under från rumpan upp istället. Så vi försöker liksom vrida lite. Men där julingen var lite panik liksom. Men det gick. Ja, men alltså, vad säger läkaren om det här? Alltså det går inte att göra någonting åt ett revben. Så det är bara att köra på. Jag hörde att så här, det är mer vanligt att tjejerna skadar revbenen när de är med i Let's Dance än inte. Så det är bara att köra. Okej. Okay.